Jag tror på den ensamma människan, på henne som vandrar ensam som inte hundlikt löper till sin vittring som inte varglikt flyr för människovittring på en gång människa och anti-människa. Hur når gemenskap? Fly den övre och den yttre vägen. Det som är boskap i andra är boskap också i dig. Gå den undre och den inre vägen. Det som är botten i dig är botten också i andra. Svårt att vänja sig vid sig själv. Svårt att vänja sig av med sig själv. Den som gör det ska ändå aldrig bli övergiven. Den som gör det ska ändå alltid förbli solidarisk. Det opraktiska är det enda praktiska i längden.